detected an increase in your speed. Quite a hole you left in their dome, execute authority. Let's put it to good use, shall we?
And that's so. Excellent work, boss. Varför lägger man sig ner hela tiden? Varför lägger man sig ner hela tiden? Var en till, var en till här. Nej, där är en. Johan. De är här. Uff, helvete. Gjorde han macken? Jo asså! Nej men asså, han låter alla i ryggen. Där försvann Oliver. Jag tog två stycken. Men Mackan, den Kar 98, har du guld på den? Nej. Nej, jag jagar den. Jag är uppe på 26 kill av 50. Alltså det är skitjobbet. Ja. Oh, där kommer en granat mot oss.
can. Can you flip the pilator? Back. Snart i guld. Ja, den är snart i guld. Vi gör dem hela tiden numera. Inne i containern i mitten står där en. Står inne i den. Snyggt, Ali. I scan the battlefield. You've got a 76% chance of winning this. Gjorde han där? Det är terminal fast. Alltså fan, ni är snälla mot varandra. Dodging.
fan ner dem. Va? Vad fan kommer? Ser fan inte var skotten kommer ifrån. You've got a 76% chance of winning this. Most impressive. Come out with your hands up and no one has to get hurt. Där sköt jag någon. Där är någon där borta. Varför kan jag inte pinga rent plötsligt? Stannar hon.
De är där borta. Satan i gatan. Sorry. Han gömmer sig bakom den jävla statyn. Hur fan vet du? Nej, nu har vi bussen också.
Jag kan... Jag kan bara själv.